mod Sydpolen, bare det sammen mod Sydpolen. Vi bosætter os i Sydpolen, tænker vi. Vi har hest og hø med os på vej mod Sydpolen. Vi skal bosætte os der nu. Og vi hitter på. Vi ser, hvordan det går. Har du säkert där? Ja, han är säkert. Ja, vi var med säkert. Han ska ha mer så hästar att hon och dra på nu. Va? Han ska ha fixat att hästar har mer att dra på. Ja, jag förstår det. Det var smart han är. Det blir någonting så. Ja. Det var en fin dag idag. Ja, otroligt fin. Ja, kvinnodag och hästodag hästodag samtidigt. Ja, precis. Det kan inte bli bättre. Du vet, du har erfarenhet. Ja, det har du varit. Nej, inte varit. Du har mycket erfarenhet, du tror jag. Vad jobbar du med? Va? Larm, ja. Det blir ingen larm i skogen. Nej, det vet jag inte. Nej, där ser du kontrasten. Så ja, allt är det. Men i asfaltdjungeln, där må det larm, ser du. Ja. Vad kommer det sig av? Ja, att det är mycket att stjäla där nere. Hur mycket har folk på för liten yta? Ja, men folk vill stjäla. Är det något att stjäla på där? Nej. Det är bättre att bo i skogen utan att ha något att stjäla på. Det är ju bättre. Det är allt gratis. Ja, ja. Visst fan, så släpper du stjäla med. Ja. Som vi har sagt det, Ola. Uff, de har sagt mycket om i skogen, förstår jag. Har mycket tömmar på en gång. Det var långa tömmar du har, du. Tjena. Det var långa tömmar, säger jag. Ja, det var långa rör. Ska du upp till Sydpolen, eller? Jag vill inte sitta på lasten, ja. Vad sa du? Jag vill inte sitta på lasten. Ja, sån, ja. Så jag tänkte att gå efter och då. Ja, det var ju smart. Jag tänkte att du skulle hit till Sydpolen, och den kan gå på sidan. Ja. Gå på sidan bak, vet du. Ja, då åker jag okay med, vet du. Det gör vi fan, alltså. Det är kvinnodagen idag, vet du. Lycka till dem. Ja, tack. Det blir fint. Hästedag och kvinnodag samtidigt. Det är fantastiskt. Ja, det är fantastiskt. Det var långt rep det där, ja. Och så oordning på grejerna, det är ingen bra. Nej. Det går nog fint, ska du säga. Du är utanför station, så det inte har börjat. Det går nog bra. Mycket lätt det här, vad lång grepp det här. Ja. Jag har tagit med sig hörorna. Jag står hör som så här. Det går bra. Ska vi se vad en kvinna kan åstadkomma här. Nu ska du gå långt bak hästen, sa hon. Ja, men det blir sikkert bra. Kalle, ta det lugnt. Fantastiskt fin häst i alla fall. Långt och stilla upp i skogen här. Det är en vacker syn. Släpper sig till förbannade bilen om jag ska säga något en gång. Fan, jag skulle aldrig önska att jag skulle släppa sig till den här bilen. Att den förnöjelsen. Men hunden är lite utomodig. Hunden är inte van till naturen längre.
Det kan vara inte naturlig väl länge väl. Det verkar ju sån. Det tycker du naturlig. Det blir kanske sån. Men uppvuxen i djungeln. Går långt bak hästen sån här. Slut Kalli, vad fan. Hopplöst har en hund med som inte är vant i naturen. Aldrig tänkt på för, men det verkar ju sån. Nu ska läsa på timmar, ska vi se. Så snabbt är ganska snabbt. Vad är det med dig Kalli? Är det så väldigt svårt att vara i skogen tycker du? Ha? Är det så fel egentligen? Är du inte vant till skogen? Eller? Det är ju naturligt. Tycker du naturligt med skogen vet du? Ja. Hon är vant till asfaltdjungeln vet du? Alltså, det verkar ju sån. Ja, ja. Hon är inte sån i stan. Det är inte sån. Nej, det bästa är ju att vara i skogen. Ja, men, hon förstår inte det. Nej. Nej, hon är bosatt här. Hon är i asfalten. Du får lära mig lite mer i skogen. Ja, det är inte lätt. Jag har försökt, men det hjälper inte. Det var igår när kom en häst, kanske därför hästar nu intresserat i. Jag vet inte om han ska lära mig i skogen. Det är för sen när hon är 14 år gammal. Men det får jag med staden. Jag bor för länge i staden, ja. Jag ska bo här i skogen, ja. Vad fan ska jag få det till? Det är svårt att lära en hund och en gammal hund och hund och gör, som sagt. Det vet du. Tänk, hon förstår inte riktigt den. Se den på henne. Hon fattar inte att det är naturen. Det har jag inte tänkt på för henne. Hon är van till stan, alltså. Det är synd att bli sådana. Hon vantrivs sig i skogen, alltså. Kalli sätter sig ner. Ikke hoppa och pipsa, nu gör man nervös. Det är inte synd på dig, hvis du tror det. Ska vi se hur den är snabb nu. Det var en mer fart i henne, ja. Det var kvinnodagen idag, så hon får visa vad hon går för. Hoppas hon vinner henne. Sådan ja, det ser bra ut. Så vi ser hvor snabb hun er. Der er hun. Der er hun kan, så det var med helt annet. Med en gang, vet du. Hun kan det med en gang, nesten med. Det är ju snabbt. Det verkar som vi ska gå på tid. Det är inte säkert vad det gör. Och där står olika bokstäver där. A, B, det ska gå den vägen. Det har jag inte heller märkt det för. Det står bokstäver på den. Kalli tar det lite lugn och gör mig nervös med den skriken. Har det inte räknat med att hunden ska börja skrika? Ja, inte hunden alltså. Har aldrig räknat med det. Hon vill inte vara i skogen längre. Att hon tycker om hästen som är igår, kanske det. Kalli tar lite lugn, har jag sagt till dig. Det är lugn, Kalli. Så han gör det så fint ut det här. Sakte fint genom skogen. Ja, det var en lite fin dag det här. Fantastisk dag. Fantastisk dag. Fantastisk dag det här. Tänk sån håll jag på med när jag var ung. Jag visste inte vad en bil var för någonting.
Jag har aldrig sett en bil en gång. I skogen på samma sätt. Jag hade knappt sett någonting. Det var ju krig förstås. Så. Efter krigen hade vi bara häst och vagn och släde. Och vi jobbade i skogen för att få bränsle. Och timmar till vårt hus. Min pappa var timmerman. Vi byggde hus där med lagor och allt som fantes. Den gången har vi naturliga hundar som inte var, som inte såg gnissa. Hej Karl. Det var också som dig Karl, du såg gnissa nu. Det var inte mina hundar den gången. Det var de tysterna med. Det var de lösa hos er. Det kanske det. Vi får bara komma och se på land lite grann. Lite längre på landet. Ett tag. Jag får länge i asfaltdjungeln. Jag längtar tillbaka till det här livet. Det fria livet. Utan bilarna med. Bara släppa och se det till bilarna för nöjelsen. Det är som natt och dag, vet du. Det är som natt och dag det här. Vilken vacker syn.